att göra, men vad det var, bodde han och så vidare och så vidare. Och så fick vi kontakt, så han var till Västerås och hade en workshop med oss. Och nu ska vi spela en utav de låtarna. Kom igen. Som ensamkommande och så vidare som kommer till Worlds. Det finns ju många som har fantastiska musiker. Och det är ju som en resa som heter underbart, för att Danny fick jag genom en hemspråkslärare på gymnasiet.
Så att jag har en kille som gärna vill sjunga och spela och är så intresserad. Och det här är Danny Chukro. Jag har vi... Jag vet inte... Men jag är gammal nu, men jag gör så här ändå. Min kära Kristina Tamras som sjunger med oss. Och de två är bästa vänner, så hon kom till orkestern på det sättet. Så vi ska göra en låt. Nu får, först får du säga vad den heter på arabiska. Det lär jag mig aldrig. Den betyder i alla fall The Last Days of Summer. Bara, för dig idag.